Jag har ju varit lite nervös för att ha på mig kostym. För det är alltså, jag vill inte skryta, men det är många som har tagit mig för att jag har spelat James Bond eller någon liknande film. Det kommer väldigt mycket folk fram och frågar såna grejer. Så det har ju hänt. Jag vill inte skryta, men det har hänt att folk har frågat. Va? Va? Hur driftar man nu då? Vad sa du? Hur driftar man nu då? Du gör som honom. Ja, men hur gör jag? Med bilen? Med den här? Ja, men vad fan, vilken annan bil? Ja, men den här är fyrhjulsdrift. Vadå fyrhjulsdrift? Ja, den driver på alla fyra hjul. Ja, hur gör jag då? Du kan inte drifta med den här. Du måste ha bakhjulsdrift kunna drifta. Det är ju där vi har suttit och pratat om hela vägen. Ja. Vilken bil skulle jag annars ha driftat med? Ja, det vet jag inte. Har du låst bilen eftersom de sidorna är öppna? Man kan ju för fan hoppa i den ändå. Har du låst? Jag har tänkt att öppna det. Daniel, det hjälper ju inte att låsa bilen. Du är inte låst det? Nej. Du måste ju låsa. Har du lämnat nycklarna i? Ja. Är du dum i huvudet, människa? Men det är väl ingen som snor bilen här? Men herregud! Tror du Försäkringskassan? Tror du det gäller ifall du lämnar nycklarna i? Nej, jag tror inte det hjälper alls att ringa till Försäkringskassan. Utan inte Försäkringskassan, jag menar försäkringsbolaget. Han kan inte ens uttala namnet. Alltså det heter ju Bobo. Bao-bao. Det är liksom en rosett. Bo. Och sen Bobo. Men han säger Bao-wow. Bao-bao. Jävligt bra namn. Nej, Bobo. Vi ska baka muffins. Frosting ska vi göra. Frostings? Nej, frosting. Inte frostings. Frosting? Då vill jag faktiskt göra lussebullar. Va? Varför ska du göra lussebullar i juni? Lussebullar är bara så jävla gott. Jag ska kolla om jag hittar någon bättre recept. Varför säljer man inte bara lussebullar överlag för alltid? Strösocker. Men du har ju köpt ett helt sockerpaket. Strösocker. Strösocker, ja. Man blandar inte strösocker. Strösocker lägger man på toppen. Nej, det är pärlsocker. Men asså, när jag bad dig köpa socker till mig förra gången jag skulle baka, vet du vad du köpte då? Du köpte sockerbitar. Du trodde att ett paket bara var i kartong. Vad betyder mortel? Mortel? Det är sån där du mosar med. Vad sa du att det hette? Mortel? Mortel? Mortel. Mortel? Var det morten? Fast bästa hittills är ändå brännvässlor. Att du har trott hela livet att det heter brännvässlor. Det har de gjort. Man säger så i Göteborg. Brännvässlor? Ja. Är det här vanliga nötter då? Nej, de är ekologiska. Och vad betyder det då? De är jättegoda. Jättegoda. Ja, men vad betyder det att de är ekologiska då? Att de är bra. Ingenting, de är bra. De är hemmagjorda typ. Va? De är goda. Vad synd att jag är allergisk mot jordnötter. Testa det här. Jag fattar att det inte är bra att stoppa i sig skit, men ändå så gör jag det. Det är liksom människans dumhet. Har du smakat de här? Nej, jag vet inte ens vad det är. Nej, vad är det? De... Nej, vi vet inte vad det är. Där. Nej. Där. Ja, den där jag smakar, för det där är skitäckligt. Det är rödlök. Och det där är vanlig lök, det gillar jag inte. Fänkål gillar jag inte. Grönkål äter jag inte. Det här är det bästa. Nej, det här är sinnessjukt. Den som äter svamp är inte frisk. Det är typ mer svampar man blir sjuk av än som man kan äta. Bara det säger allting. Man behöver inte säga något mer än det. Det är väl ingen som äter det här. Det ser inte friskt ut. Det ser ruttet ut. Tänk om de hittar någon jävla hjärntumör och säger att det går natt liksom. Jag tror inte det, älskling. Jag ska åka in en jävla magnetröntgen. Ja, och det hade jag inte gjort, för jag har klaustrofobi. En jävla undersökning kostar lika mycket som en hel jävla Thailandsresa också. Va? Ja, 25 000 ska de ha. Ja, då hoppas jag verkligen att du använder de 25 000 väl. Och då hoppas man ju nästan att man hittar någonting så att det ändå är värt. Det är nog sjukaste du har sagt, tror jag. Ser du något konstigt? Nej, det är inte mitt jobb. Ser man snoppen då? Ja, där kan du se snoppen. Gud, vad sjukt. Sjukaste jag sett. Vad handlar boken om? Har du inte läst den? Nej, den kommer precis hit. Du har inte ens läst Monster än, Jukis första bok. Har du inte det på riktigt? Nej, men jag har lyssnat på ljudböckerna. Jag tror inte det. Alltså, det är helt sjukt att jag inte vet vad boken handlar om. Så. Tack så mycket. Ha det bra, hej då. Det blir väldigt konstigt när han har en egen typ kö med människor och sen signerar han våran bok. Kanske inte så konstigt om man bara berättar det, men lägger man till också att han inte ens har läst den, då blir det betydligt konstigare. Att signera en bok som jag själv inte har läst och som inte är min heller.
känns bra. Det känns riktigt bra. Vad är det här? Grand Hotel. Nej, det här är inte Grand. Jo, det står det. Kolla. När man hör ordet Grand, då tänker man ju, uff, stort, flott hotell. Jag kan ju säga att det är ju inte topp 10 bästa hotell jag bott på. Det här är som en kryssningscell. Kolla i taket, där, precis över huvudet. Det är någon kristen jävla Birgitta-kista man ska sova i också. Jaha. Myrornas krig. Så vad tycker du om dagen än så länge då? Jag vet inte om det här finns på skalan. Okej. Okay. Då hoppas dagen imorgon blir bättre. Det kan inte bli värre eller? Nej. Kan vi alla sjunga tillsammans nu? Nej. En busschaufför, en busschaufför, en man med glatt humör. Alltså, vad blir det ett sånt avslut? Det är sinnessjukt. Varför slår du mig? Och varför låter du så här, varför låter du så jävla cowboy när du skrattar? Jag blir hungrig, Micke. Det är alldeles svinkallt, det blåser, alltså, det ser... Lyssna, vi sätter på en grill, så ser vi hur det känns. Jag ska gå och sätta på en gammal gubbe. Jag följer med, jag följer med. Men sluta på riktigt upp. Jag vet, Daniel, åk iväg någon annanstans nu. Men det går ju inte att göra någonting med honom. Han ska ju bara vara skitjobbig. Det är ju helt uppenbart. Titta på honom. Jag har inte köpt något. Nej, vad är det du visar som hon kan ha utomlands då? En väska bara. Vad ser jag? Du har fått den. Åh, gudmor, okej. Okay. Vad gör du? Håller på att röja bevis, eller? Ja. Luna Bell har i alla fall hittat en Diddy här som hon vill ha. Luna Bell har hittat. Alltså, det är helt otroligt. Det är Luna Bell som vill ha den. Luna Bell är 10 månader gammal och inte ens lärt sig prata. Luna Bell vill ha den. Ja, men hur vet du det? Hon tittar på den och log. Vad i helvete är det där? Trollstav. Jag tror den funkar. Man bara... Vad är det här då? Det är hennes julklapp. Jaha. Det som oroar mig är att Luna Bell bara får mer och mer och mer saker. När Jonna nu har plockat bort att vi ska samla på saker, så hon istället börjar samla på Luna Bell saker. Alltså, det är oändligt med kläder, det är oändligt med leksaker, det är oändligt med böcker, det är barnvagnar, det är allt. Jag tittar, nu kommer det något. Wow! Här! Grattis! Din första märkesväska. Hon har ju några så här ryggsäckar. Men det är ju roligare att bara dingeli-dingeli-dingeli-ding. Och ha en liten rosa med ett hjärta. Alltså, den är så söt. Har du köpt en väska för 16 000? Nej, jag köpte två, men den andra har inte kommit än. För 16? Två för 16? Hallå? Vad är ditt problem? Nej, den andra... Den andra kostar 32. 1 000 kronor. Och du klagar över hur jag ska spendera pengar på min skit. Jo, men jag köper bara sånt jag ska ha. Okej, så att du kommer använda den här väskan? Jag har ju sagt att du får köpa dina saker. Jag har ju till och med uppmuntrat dig. Vänta! Du kommer använda den här väskan? Ja. Så den kommer inte bara stå som prydnad i din garderob? Jo, men om den står som prydnad, då fyller den sitt syfte som prydnad. Kanske inte. Men jag såg dessutom inte att ena väskan kostade 32 förrän den kostade 32. Mm-hmm. För det stod 3200 euro. Lägg på en nolla. Jo, men jag tänkte inte på det just då. Men snälla Jocke, skärp dig. Jo, så jag anser mig själv precis som du lite lurad där. Har du någonsin sett någon ha hatt på sig på ett dop? Och en halmhatt? Det fattas ju bara sån där lite stråligt som så ska han sitta på en traktor. Baby, nej! Ja, men han plockar fram en ljusblå skjorta och ett par assmutsiga skor som typ han har levt rövare i på sina spelningar. Aldrig livet! De är inte ens vita längre, de är fan grå. Aldrig livet! Kommer jag överleva den här dagen? Nej, men oj, jag orkar. För när det är någonting viktigt, då blir Jonna på helspänna som alltså minsta lilla... Jag vill helst inte att du rör den här skjortan. Okej. Okay. Vad är det jag ska göra? Att du är mot bilen typ så här. Liksom. Men vart är det du ska fota ifrån? Framifrån. Så du ska ha en rumpbild? Det här... Nej, men
Nej, men någon måtta får det ju vara. Jag fattar liksom inte vart det är jag ska stå. Här bak man ska stå eller... Det blir ingen jävla rumpbild. Ja, om du låtsas kolla in i bilen. Nej, inte så. Får inte säga. Kolla så. Du vill få rumpan. Ja. Ja. Men ska du inte köpa en rumpa till mig då så att det liksom putar ut lite? Du har jättefin rumpa. Du är vacker som du den är. Den är för helvete platt. Så här. Aj, jävlar, nu fick jag sten. Och så får jag väl ner rätt till. Det där kommer inte hända. Och sen... En glass, kanske? Ja, ah, spottar jag där. Ja. Ah. Och nu ska du få smaka. Det är bubblorna som man vill åt. Nej, det är procenten. Ja, just det. Skål. Skål. Eller gör man så? Alkohol? Kan det vara skog? Kotte. Ja. Alltså, om jag ska vara ärlig så vet jag inte om det var någon skillnad på prosecco och champagnen som jag kände. Det var att det var lite mer bubblor i champagnen. Och jag gillar inte ens bubblor. Tusen tack för att du kom idag. Det var skittrevligt. Och allt det där. Mer A. Skål. Jag hatar det här alltså. Jag gör med. Det är jag. Jag vill bara ställa in. Hade jag fått bestämma så hade vi skänkt allt. Ja. Jag hade skänkt allt. Snälla, sluta! Det finns folk här och det finns barn här. Oj. På slutet så kanske jag inte skötte mig sådär jättebra. Och jag bara ser, jag ligger och bor där så typ väser. Då skriker jag och ser Jonna så här med svarta ögon bara, jag kommer döda din jävel. Jag vet att Daniel och Jocke gillar loppisar egentligen. Nej. Jag hade ju glömt några lådor hemma. Kommer jag på där. Men vad fan, det är ju några saker som saknas. Ja. Det var det. Så att vi har ju extremt mycket mer att sälja. Så det kommer nog bli en liten loppa till. Snälla, låt inte med massa nötter och skit nu. Snälla. Men snälla, du sitter... Du låter så här. Okej, jag ska sluta. Släpp den då. Jag ska sluta. Släpp nötskålen. Släpp nötskålen. Släpp nötskålen. Kom hit alltså, jag menar allvar. Jag vet inte. Nej, gör det inte. Amen. Gör det inte. En jävla nötskål alltså, nu åker upp. Ja men här, nej! Alltså vi är fan, nu får du plocka bort varenda nöt. Hundar tål inte nötter. Ja, leta upp de där jävla nötterna nu. Alltså skojar du? Nej men nu blir jag irriterad på riktigt alltså, nu sätter jag ner foten. Ja, jag satt åt och sluta jävlas med de där jävla nötterna, så går du hit och flinar ändå. Han hatar inte när jag äter nötter, utan han hatar när jag smaskar. Det är där problemet ligger, för att han vet att jag kommer smaska när jag äter nötter. Men ja, jag vet inte. Jag har alltid varit sån. När någon blir irriterad eller sur, då gör jag det alltid 10 gånger värre. Jag vet inte varför. Går det bra? Varför svarar du inte mig längre? Mm. Jag kommer nita dig, Daniel. Alltså, jag är seriös. Varför då? Jag kommer göra det, alltså. Men varför ska du nita mig? Ungefär inom 10 sekunder, om du inte har avlägsnat dig till dörren där, så kommer jag... Jag har låtit det vara jättelänge nu. Hämta papper och det är fort! Alltså när Jocke blir arg, alltså jag tycker bara det är extra roligt då. Jag vet inte varför, men jag, nej, absolut, jag är absolut inte rädd för han. Jag äter upp han till frukost. Det är som liksom, det är en björn vs en liten mus. Sluta, vadå? Ska du köpa torktumlar och tvättmaskin för nästan 60 000? Ja, men då är det ju bra grejer. Alltså, var du bra människa? Här, Daniela, har du någon film? Kolla. Presentation. Det här är ju liksom tvättmaskiner, alltså Lamborghini liksom, som står där inne och spinner. Måste du ha Lamborghini på allting? Måste du ha en dusch som kostar 500 000? Högtalarsystem som har slutat på 1 miljon? Alltså, torktumlar och tvättmaskin för 60 000? Alltså, kan du inte bara någon gång vara normal? Kan du inte tänka ekonomiskt någon gång? Kan du inte bara så här... Det är ju det jag gör. Det här kommer hålla längre. Men frågan är om vi inte borde ha 2 utav varje. Nu ger du dig. Alltså nu ger du dig på riktigt. Det här känns sjukt jobbigt för man blir så här personligt engagerad i bilen liksom. Som att man har någon relation med bilen fast det är egentligen bara en plåt och en motor. Hej då bilen. Skönt att inte höra dig mer. Jag vet ju att oavsett så kommer han ju skaffa en Lambo nästa sommar igen. Så fort.
solen börjar skina lite i vår, då jäklar. Jag känner mig som något från World of Warcraft. Jag ser ingenting. Så vill jag att vi lyssnar. Någon som ska köra på mig? Nej, det är ingen som ska köra på dig. Jo. Akta då. Akta, baby, akta! Akta, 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 akta! Kom, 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 kom! Fort, fort, fort! Kom här. Okej. Okay. Har du köpt en Lambo? Det är ingen Lambo. Jag har köpt den. Det här är en mammabil. Jag ser att du är mer impad av den här. Den här kan ju faktiskt vi alla i hela familjen åka i. Alltså det här är ju min bil. Det är ju den som jag har drömt om i flera år. Fy fan vad den är nice. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.